Det är Skärgårdsradion och det är seglingsdramatik på Strömmen i Stockholm och Claes Olivecrona är där. Ja, det är, och det är verkligen dramatik. Det vet jag inte riktigt om man kan säga, för att det är lite lättare vindar nu, så fruktansvärt dramatiskt är det inte. Men vi har startgrupp nummer 2 som fortfarande väntar på sin start. Och jag tror att de har 3 minuter kvar till startskottet går. Man ser hur båtarna börjar att positionera sig. Det gäller ju som sagt att hitta det rätta.